allihopa! Idag tänkte jag visa er mina favoritborstar. Jag vet att folk har frågat mig hur länge som helst om denna, men jag har varit så fruktansvärt seg på att göra den, så jag känner att nu kör vi igång och jag kommer visa allt ifrån bas till ögonbryn till eyeliner till ögonskugga, så ja, vi bara kör igång helt enkelt. Den första jag tar fram här är min TK Kabuki Brush. Det finns ingen bättre Kabuki Brush än denna, i alla fall enligt mig. Den här är hur len som helst. Och jag använder det här till mitt mineral foundation från TK, of course. Så jag älskar denna, den är så himla len, den är fruktansvärt len för det första. Men den är så himla, den tar upp produkten så fruktansvärt bra och fördelar det jämnt i ansiktet väldigt bra. Så den här gillar jag super mycket. Sedan har jag en powder brush ifrån Elf som har varit min all time favorites för alltså hur många år tillbaka. Det är en helt platt borste. Eller ja, det är som en Kabuki brush fast platt om man säger så. Och den här är också skitbra att trycka ner i typ mineral foundation och sätta på ansiktet. Den här tar väldigt mycket produkt dock. Så att man får försiktig med den här, för annars kan man se ut som ett cake face. Och det vill man ju inte se ut som. Men den här är också en av mina favoriter. Och den är ju väldigt, väldigt billig. Men sagt, Elf har ju typ slutat tillverka. Så att det blir svårt att få tag i denna. Men min börjar bli väldigt skev med. Men den lever på det sista. De som är kvar i ansiktsvägar är Retechniques. Skittråkigt kanske, men Retechniques är mina favoritborstar och jag känner att varför ska jag ljuga? Så att jag visar er vilka som är mina favoritborstar härifrån. Nummer ett är min blush brush och den är lite äggformad sådär. Förlåt för att mina borstar förresten är smutsiga, men jag har precis använt de mest flesta av dem. Och den här är helt fantastisk, den här borsten. Du bara, oftast brukar jag använda det här till mineral foundation för att det funkar bäst till det. För att den är just formad för att komma ner väldigt lätt i en burka. Och sen bara swirvla på i ansiktet. Och du kan inte få för lite eller för mycket produkt för att den här jämnar ut det så fruktansvärt bra. Alltså, oh, jag vet inte vad jag skulle gjort utan den här blushbrushen. Andra är en powder brush och den här är fantastisk. Den är väldigt, väldigt stor. Den är väldigt, väldigt len. De flesta tycker den är jobbig för att den är för stor. Men jag tycker den är helt perfekt. För att jag tycker om när det går snabbt. Någon sminkar sig. Jag tycker inte om att sitta i flera minuter och bara hålla på med puder. Så här är bara så swoosh ner i mitt puder. Och så bara trycka på eller svirvla runt vad man nu gör. Jag trycker på mitt puder. Och sen är det klart. Den här är skitbra och fördelar ut mitt puder jämnt. Jag har ju translucent powder så man ser väl inte jättemycket. Men jag använder den även till bronzer och jag tycker den funkar skitbra till det. Sedan har jag denna och det är en contour brush. Och jag hade den till contour innan. Och jag älskar den. Den är helt fantastisk. Den är väldigt lätt att komma åt under sina kindben så man vet exakt var de är. Och den är liten och perfekt till det mesta skulle jag vilja säga. Den blandar ut också väldigt, väldigt bra. Den är väldigt mjuk och väldigt len som alla andra Retechniques borstar är. Och sen så tycker jag att den blandar ut allting väldigt bra. Plus att man kan nog inte göra fel med denna. Men den här också är väldigt bra att använda till highlight eller rouge om man tycker att har mindre borstar. Men jag använder det till contour. Men den har fått en liten rival och det är denna från Retechniques och det är deras sculpting brush. Den är väldigt, väldigt hårt packad. En liten, liten snedställd borste och den använder jag till min contour just nu. Och jag tycker den funkar skitbra för det. Det blir väldigt hårda linjer det första strecket man gör. Men den här, i och med att den är så kompakt så går det sjukt lätt att blanda ut med. Och det är det jag älskar med denna. Så denna använder jag faktiskt mer nu än den andra contourbrushen jag använder. Så det är lite smaksak. Jag liksom pendlar mellan de två. Men just nu är det den jag använder mest. Sedan har jag lite ögonborstar. Vi kan börja med den första som är min eyeliner brush ifrån Makeup Store. Och det är i nummer 113. Den är snedställd. Jag använder det till min cake eyeliner för det är den enda eyeliner jag använder och jag kan inte leva utan denna. Jag har köpt andra snedställda och jag tycker inte de är bra, den här är den bästa. Jag kan inte säga så mycket, den är lätt att komma åt med, den funkar skitbra till cake eyeliner och ja, den är superduper bra. Sedan har vi min Anastasia Beverly Hills i nummer 7 som har en, ja det är en platt snedställd borste och en sån här ögonbrunsspolig, vad heter det, borste på ena sidan. Den är väldigt, väldigt liten. Den är väldigt dyr, denna lilla penseln. Men den är så perfekt till min dippa på made. Och den är ju gjord för det, uppenbarligen med att det är Anastasias produkter, båda två. Men i och med att den är så pass tunn och smal så den här är perfekt för att ha ytterkanten på mina ögonbryn så att de blir väldigt skarpa. En
En till ögonbrynsprodukt är min The Body Shop. Det står inte vad den heter, men det är en ögonbrynspenna, pensel också heter det. Och den är också snedställd och lite tjockare. Så den här brukar jag använda till resten av min ögonbryn, för då vill jag inte ha så skarpa linjer som jag vill ha längst ut. Och den här funkar skitbra till det, tillsammans med min Deep Brow Pomade. Sedan har jag en Full Eyeshadow ifrån Ecotools och den är skitbra. Den är lite, pointed form, den är lite spetsig heter det upp till. Och den är skitbra till att packa på sin ögonskugga med. Superduper bra och jag älskar den. Sen har vi Tory Techniques borsta, det kunde ni inte tänka er. Den första är en Deluxe Crease Brush, den är väldigt väldigt stor i denna borsten. Och folk tycker den är jättesvår att ha till ögonskuggor och sånt, för att man ofta har en stor globlinje och hej och hå. Sant, jag använder inte heller den här till det. Det jag använder den här är till att blanda ut min ögonskuggsprimer. För jag har en MAC Paint Pot som är typ som en kräm, en tjockare kräm. Så jag blandar ut denna med det och den funkar skitbra. Jag vet att folk även använder den här till concealer, men jag använder den till att blanda ut min primer på ögonlocken. Sen så har vi en till från Tory Techniques och det är deras Base Shadow Brush. Och den här är lite vidare upp till, sen så blir den lite speciellare. Den är väldigt, väldigt fluffig. Skitbra att packa på ögonskugga med, men samtidigt skitbra att blanda ut ögonskugga med. Så den här använder jag faktiskt ibland som en blending brush, för att den är riktigt, riktigt grym, för att den är så pass fluffig. Sista borsten som är min all time favorites. Och den är från Bedalium Tools 785. Det är en blending brush skulle jag vilja säga att det är. Den är väldigt, väldigt fluffig och blandar ut mina ögonskuggor så himla bra. Alltså den är verkligen grym. Folk pratar mycket om MAC och hej och den här kostade, när jag köpte den för länge sedan, då kanske den kostade 120 kronor. Och jag tycker att det är nog väl investerade pengar, för att jag använder den här varje gång jag sminkar mig för att blanda ut mina ögonskuggor med. Och den funkar hur bra som helst för det. Så det där var alla mina favoritborstar. Hoppas ni tyckte om den här videon. Är det några borstar ni har utav mina favoriter som också är favoriter, får ni gärna kommentera det, för det är lite kul att veta. Så ses vi i nästa video igen. Ciao!